Moin, moin. Klockan är 6:07. Och jag går min första jobbdag. Jag har varit lite nervös tror jag, för jag har sovit väldigt dåligt. Det här ska bli spännande. Det här är nog det första jobbet jag ska börja på som jag faktiskt har pluggat inför. Här är en jättebra bok faktiskt. Om hur man provar raketmotorer. Kan jag starkt rekommendera. Så, nu frukost. Eftersom jag faktiskt officiellt börjar nu så känner jag att jag får dricka ur deras jättefina kaffekopp nu. En intressant sak är att det verkar, bilen verkar värma sina kameror så att det inte ska, så de inte blir blockerade hela natten. Har jag inte tänkt på förut. Spännande. Man undrar varför. Första dagen på jobbet. Åh, det var riktigt roligt. Och jag har fått massa nya fina jobbkläder, kolla. Och kolla på de här skorna. Supervarma och sköna. Så bra grejer. Åh. Men shit vad mycket intryck och grejer och namn och system och logins. Väldigt, väldigt mycket. Lång dag var också. Alltså det första att notera med företaget är att det är så stor skillnad mellan Saab eller något annat företag vi jobbar på. Och det här är att man är med från början. Alltså det är väldigt mycket från början. Och det är superutmanande och jättekul verkar det vara. Det finns så mycket potential. Och ikväll så är det lite högre chans att se norrsken har jag sett på grejerna. Så jag ska försöka ladda kameran och se om jag kan göra något timelapse eller ta några foton. Åt dig Romeo. För det hade du beställt, såg jag, hörde jag. Så vi får se. Alla får såklart se. Det jag gör åt alla. Nu ska jag bara komma på vad jag ska äta. Och så ska jag upp tidigt imorgon igen. Ja, har ni sett mina fina byxor då förresten? Okej, om jag nu ska ut och fota norrsken ikväll så bör jag ha alla grejer. Då är problemet. Den lådan måste jag ha med. Jag hade hoppats att jag skulle slippa den. För där är tracking-gimblen. Och för norrsken behöver jag inte den. För då ska jag bara ta en bild på Aurora och inte stacka massa bilder. Men. Jag fick ju lånen här av Eva så snällt. Problemet är att det är ett sånt fäste. Ett snabbfäste. Och min kamera har inget sånt snabbfäste nu. För jag sätter ju den på tracker-gimbalen som inte har ett snabbfäste. Om man kollar här. Den ser ut så här. Den sitter ju direkt på tripoden där. Och så har den en vanlig sån skruv som inte är ett snabbfäste. Så. Jag har inget sätt att sätta kameran på det fästet. Så jag måste skruva av det fästet och ta hela den här lådan med mig. Och då kommer nästa problem. Jag tänkte åka och ställa bilen på Camp Ripan och ladda. Och sen gå därifrån upp på en liten kulle som vetter norrut. För där ska det vara bästa. Då har man liksom ljuset från staden i ryggen. Och där vore det bäst att se norrsken på då.
Men jag vill få plats med allt det här. Den väskan och stativet. I en ryggsäck. Som, nu ska vi se, jag struntar i de här linserna. Men jag skulle vilja få i allt i... Jag tar bort ryggsäcken. Jag skulle vilja få ner allt det här i den här ryggsäcken. Och det kommer ju inte funka. Så förmodligen får jag ta ryggsäcken och den där stora väskan. Då är det skönt att slippa ha två väskor med sig. För det är ganska långt. Jag provar. Jag behöver mat på min Aurora-färd. Det här stället ser bekant ut. Kanske jag ska ta en Tina-burgare favorit. För det har jag ju faktiskt lovat att göra. Jag hann knappt ut från Empes med min cheese lover-burgare förrän jag såg norrskenet från bilen. Så jag körde snabbt till laddaren och pluggade in och så tryckte jag i mig hamburgaren och sprang ut och började fota lite. Och det är fortfarande jag ser ut genom fönstret. Fast jag har lamporna tända. Fast det blev så kallt så jag gav upp. Jag måste äta klart min pommes frites först innan jag går ut och fortsätter. Men jag kan i alla fall meddela att norrsken finns på riktigt och är inte bara en myt.